Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Jag tänkte att vi skulle fara ganska långt bort. Vi ska åka till andra sidan jorden och besöka Nya Zeeland. Nya Zeeland blir mer och mer populärt för svenskarna vad gäller vin. Och vi har ett område på Nya Zeeland som heter Marlborough som är kanske det bästa faktiskt området. Och jag tänkte vi skulle börja med en Riesling. En Two Rivers heter producenten. Och finns ju då som jag sa i Marlborough. Och det här är Juliet Riesling. Och den är 2011 så den har ett år på nacken. Det som är så fantastiskt i det här området är att man lyckas få fram den här otroliga mineraliteten i de flesta vinerna de gör. Att man får terroir verkligen. Och här känner man på näsan att man står i gården och nästan doftar på terroir. Alltså på jorden som det växer i. På den här granitjorden, mineraliskt. Och sen de här klassiska rislingtonerna med generös frukt och lite petroleum i bakgrunden. Härligt generöst vin med mycket frukt, gula tropiska toner, lite floralt, lite så här petroleum i bakgrunden. Men mineraliteten och syran balanserar upp den. Det här är ett relativt fylligt vin faktiskt för van Riesling. Men ändå torr, absolut torr. Det är fruktigheten som gör att det känns så generöst. Sen har vi också valt ett rött vin ifrån samma område. Belle Echo heter vinet. Det är Cloan Ris som är inblandad och vi är i Marlborough. Det är en Pinot Noir och de kallar det här för terroir porträtt. Så det är precis som jag var inne på att man återspeglar det jordmånen som druvorna växer i, som stockarna växer i. Här känner man också direkt att man står nästan och håller den här jorden i sina händer och doftar på den. Så det är lite jordighet, det är mineralitet och sen kommer de här härliga pinot-tonerna med röda bär och generösa vildhallon. Pinot är ju ett relativt lättsamt vin. Men man ska inte missta sig och tro att det är lätt att dricka för att du har så många lager och du har en sån komplexitet i karaktären för druvan. Här återigen då som jag sa så hittar vi jordmånen ganska kraftigt i vinet. Vi hittar de här mineraliteten och jordiga tonerna. Men med generösa röda bär. Det är lite körsbär. Sen kommer örter och cederträ i avslutet. Det är ett jättetrevligt vin. Skål!